Ash has landed. Over. Prepare to surprise me. Jag vet inte vad du ska göra. Två, tre. Okej, nu kommer... nu kommer det. Surprise. Surprise! Oj, oj. Visst är det så? Nej, det är snyggt. Det är roligt. Hello, Angie. We have a message for you today. Greta's per day. Happy birthday. That you love her, aunt. Log our neighbor. I've got no idea. I think it's something to do with washing. Yeah. Happy birthday. Jag tror ni är på kris. Shit, grattis. Det här är sjukt. Grattis, Ash. Pirate sister to Krypton. Jag är nybörda. Mission complete. Corny. That was the best film I have ever seen. Det var typ det.